Hej allihopa, välkomna tillbaka till min kanal. Long time no see, som vanligt. Jag var borta väldigt länge. Jag känner ändå att jag har en ganska bra förklaring till varför jag har varit borta nu så himla länge. Jag har varit utomlands typ hela sommaren, vilket har gjort att jag typ inte kunnat lägga ut så mycket. Klockan är typ lunch, alltså, eller lite mer än det egentligen. Jag har bara suttit här i soffan och tittat på TV. Jag har tittat på den här serien Insatiable. Och sen fick jag en liten impuls, tanke, att jag skulle klippa lugg på mig själv. Och så tänkte jag precis göra det, och sen kom jag på att fan, alltså jag kan inte göra det utan att filma det här, för att tänk om det går åt helvete, då vill jag verkligen ha det på film. Det här är typ det jag har hållit på med hela dagen, för jag och Gustav ska ha en kräftskiva nu på lördag, och då är det här liksom, vi har gjort så egna sånghäften. Så jag har hållit på och försökt fixa med det, och så blir det bara helt fel storlek, så jag måste klippa och hålla på med shit. Nu står jag i badrummet, för jag tänkte börja titta lite hur jag vill ha luggen och så. Jag har en liten kam och en liten sax. Jag gissar att man ska liksom... Jag har ju mitt ben då. Så det vill jag ju kvar här. Men sen så ska man ju göra... Man ska ju liksom ta här uppifrån. Göra ett streck liksom ner. Och dra fram... I'm guessing this is right. Nu ser jag ingenting. Alltså jag vill inte ha en full on bangs. Alltså så här. För det tror inte jag kommer passa på mig. Men jag vill ha liksom. En lite chillad look. Som inte är så här. Ja. Så är så. Det gick så att det blir så här. Problemet är bara att min mittben försvinner inte. Det måste ju vara rakt här nu. Eller det får liksom inte vara någon ben här, för annars funkar det inte. Okej. Jag klipp lite. Titta. Hur sjukt? Okej, men det här räcker inte. Nu vill jag prata lite om vad jag har gjort i sommar. Jag har varit utomlands väldigt mycket, vilket har gjort att jag längtat hem väldigt mycket. För att jag passar inte riktigt att vara borta så mycket liksom. Det är ju skitkul och jag känner mig riktigt jävla hashtag blessed och allt sånt där, men det har varit lite mycket liksom. Och jag klagar inte såklart. Alltså det har varit skitnice. Alltså det har varit riktigt jävla nice. Men ja. Så i alla fall, jag och Gustav var först i Palma själva i 9 nätter. Och sen var jag hemma i typ en vecka eller 2. Och sen åkte vi till Palma igen, mina föräldrar, i 2 veckor. Och sen åkte vi vidare till Italien med hans familj i 2 veckor. Så vi har liksom varit borta i lite mer än en månad i sträck. Och jag har filmat hela den resan liksom. Så jag ska göra det till en stor video som jag ska lägga ut. Det är bara det att det är lite kaos, för när vi kom hem så fick jag aldrig min resväska. Och den har inte kommit än, och det har gått typ 10 dagar. Så, och där i ligger min hårddisk som jag använder för att redigera och så. Så att jag vet inte riktigt om jag ska skaffa en ny hårddisk nu, eller om jag bara ska vänta till väskan kommer, eller vad jag ska göra. Så att jag vet inte ens när den här videon kommer komma ut liksom, om jag kommer lyckas redigera och sånt utan att, ja. Och jag vet inte, alltså, jag tror typ inte min väska kommer komma nu, för det har gått så jävla lång tid och de är så här helt förvirrade, och jag har ringt dem jättemycket och de säger att de levererade väskan eller att det står i systemet att den blev levererad typ en dag efter att jag kom hem, och jag, nej, det har inte kommit någon väska och jag har inte fått någon sms eller mail eller någonting. Så att, ja, det är bara kaos.
Alltså, märker ni att det här går skitdåligt? Jag står ju bara och pratar med er för att jag vågar inte göra någonting. Egentligen borde jag vänta till Gustav kommer hem så han kan hjälpa mig, men jag vill göra det här nu. Okej, nu kör vi. Okej, hur mycket har jag klippt nu? Okej. Tänk om jag är skitful i lugn nu. Alltså, tänk om jag ser riktigt jävla dålig ut. Då är det liksom... Men jag tänker inte gå tillbaka till min frisör, för han kommer bara tycka att jag är helt dum i huvudet. Så då får jag hitta en ny frisör. Ah, okej. Okay. Inte för kort nu. Oh my god! What the fuck? Ah, okej. Okay. Nu delar jag upp det lite till. Så tar jag bara det här i mitten. Så gör jag det kort så att jag ser någonting. What the fuck? Okej, nu ser det faktiskt ganska dåligt ut, för att de här är så här skitlånga. Så det är liksom... Jag måste liksom jämna ut det. Titta. Så här får jag göra. Det ska liksom gå... Alltså jag lovar att ni där hemma bara sitter och liksom... Oh my god, nej. Sluta. Sluta göra vad du gör. Gud, alltså jag har tittat på så jävla många videos förut, alltså innan jag ens liksom ville ha lugg nu. Så jag har suttit och tittat på sånt här, och människor som gör det här, och bara, oh my god, de är fucking idiots. Gå till en professionell frisör och gör det. Och nu gör jag det här själv. Alltså... Okej, ljuset var bättre här, men jag måste titta mig i spegeln så att vi får fortsätta vara här. Jag fortfarande så ser jag ingenting så att... Okej. Okay. Är den på riktigt fortfarande för lång liksom? Jag ser ingenting. Okej, okay, nu känner jag att jag ska sluta klippa för att alltså, nu kan det bara bli värre. Ah. Okej, titta, om jag gör så här. Så, oh my god, titta, luggen är borta. Så det är faktiskt lugnt. Alltså jag kan andas ut, för när jag drar upp mitt hår, som jag alltid brukar göra så här, så är den ju borta. Den bara står upp lite här. Så det är lugnt. Jag kan... Oh, titta. Nu ser man mycket tydligare. Den är så blöt, liksom. Fan vad nice. Alltså, om jag ska vara helt ärlig så har jag faktiskt inte tittat på någon tutorial. Jag bara gjorde det. Så det känns liksom som att jag är lite dum i huvudet. Nu lägger vi ner saxen och så väntar vi tills någon kommer hem, jag tänker. Okej, nu har jag svept den åt sidan för att jag pallade inte med det. Men jag ska åka och hämta min hund. Det typ lägger sig ganska bra ändå. Jag ser fortfarande, alltså det ser fortfarande ganska konstigt ut, men den har åtminstone liksom
lagt sig ganska bra. Jag kommer anfalla på att min mamma kommer inte ens hem ikväll för hon är på någon där jobbresa. Så jag kommer inte kunna få en hjälp av henne. Men jag ska hämta Gustav snart när han vet på jobbet. Så han får börja hjälpa mig och lista ut det här. Men jag tänkte att jag skulle använda min sån här plattborste. Och se om det kanske hjälper. Att jag kan liksom få bättre koll på det hela. Hej Cody, vill du vara med? Så har jag hämtat Cody också. Oj vad du blev rädd nu, vad är det? Blev du rädd? Nej. Jag vet inte vad hon tror att vi ska göra. Men rädd blev hon i alla fall. Ja, säg hej till kameran bara. Jag ska inte göra någonting. Så. Det är lite irriterande att de här är i mina ögon hela tiden. Gud, nu måste jag ladda kameran. Nej. Min kameraladdare ligger ju i väskan som är borta. Jag är en kameraladdare. Och den kommer dö nu. Och nu. Och nu, vad ska jag göra? Shit. God morgon. Välkomna tillbaka till... Okej, ursäkta min fina utstyrsel. Jag har absolut inte listat ut hur jag ska göra med den här fucking luggen. Alltså jag får panik. Jag har inte sminkat mig eller någonting. Men idag är lördag och idag är vår kräftskiva. Så jag tänkte att ni kunde få hänga med på hur vi fixar allt sånt där. Alltså vi har redan fixat en del för jag glömde bort att jag skulle filma. Och så, men jag kan visa. Hej så. Så här ska vi sitta liksom. Vi har bara fått upp några stolar. Och så är det en A-stor markis här så vi ska sitta under liksom. Vi behöver hänga upp dekorationer, alltså över fucking allt. Vi har jättemycket dekorationer. Och sen har vi den här mattan som vi ska ligga någonstans på gräsmattan för att göra en liten myshörna typ. Och sen så här uppe ska fördrinken vara. Så här har vi liksom dragit ner markisen. Här ska vi ställa upp drinkarna, så är det lite ståbord och sittplatser liksom. Skit nice. Här är Cody. Hej älsklingen. Så vi har ganska mycket kvar att fixa liksom, men det går bra. Vad är klockan? Oj då. Så ska vi ha drinkar i de här. Så har vi också varit och köpt en massa is. För det behöver man ju. Och sen här ligger kräfterna och tinar i en stor låda. Jag har ansiktet mot ljuset så att skuggor faller bakom mig. Hoppas på semester så att änglarna får sakta mig. Vingarna blir lagade, hittar någon att prata med. Om jag skulle gå nu, har ni blivit varnade? Ja, låt mig detta komma in, låt mig detta komma in. Låt mig aldrig fånga sin, låt mig aldrig fånga sin. Hinner det inte andas ut innan vi har andats in. Hjärtat alltid en storm, hjärtat är det ditt pris. Tusen som en natt, jag är fucked up. Sätt dig på mitt face, keep me locked up. Vi har tagit way, way much. Nu är duken på. Vi har tagit way, way much. Du vet det när det var de bortglömda kidsen. Och för de som alltid bott varannan weekend. Vi har tagit way, way much. Vi ska ta oss way, way up. Ingen som gör det som vi, ingen som gör det som vi. Ingen som gör det som oss, ingen som gör det som oss. Ingen som gör det som vi, när vi kommer din. Vi unga och drabbade teens, vet hur det blir. Staden har alltid varit vår, men morgonen är aldrig min. Fäst i döda vinkeln, ingen kan se på. Inga tårar där inne, här finns det bara läkta sår. Och alla vet det finns en place här inom mig. Lika dit där dagar ser där inom mig. Du som nå en natt, jag är fucked up. Sätt dig på mitt face, keep me locked up. Vi har tagit way, way much. Vi har tagit... Så vi har ju så här vinglas, dricksglas och snapsglas. Oj, gud. Vissa får såna här snapsglas.
tycker ni? Vi ska ta oss way, way up. Min vän är prinsen och låtsas landet. Vi skulle se en pass tron. Jag har varit där varje vinter, vår, sommar, höst och år. Det fantasin är vår cash, fantasin är vår cash. Kysser mamma på pannan, kan inte stanna, spara mat till mig. Jag var precis och hämtade upp ett... Kan tvn vara lite tystare? Jag var precis och hämtade upp ett litet paket från Chiquelle. Så tänkte jag visa vad som ligger här i helt enkelt. Så alltså, allting som jag ville ha blev slutsålt. Så att jag, det var ganska svårt. Jag har bara tre saker att visa er för att allting var slutsålt helt enkelt. Men nu ska vi se. Vad sa du? Ja. But I got sunglasses. Alltså nej men gud, jag får panik på hur jag ser ut. Vad är det här? Oh my god, alltså jag vet inte om jag kommer passa i de här. Typ. Ska du inte ha svarta? Nej, jag tog bruna. Va? Ja. Men nej. Jag gillar, alltså bruna glasögon passar på mig mycket bättre än svarta. För att svarta blir för hårt för mitt ansikte liksom. Ja, som att jag är så jävla ljus överallt. Okej, okay, gud, om jag kommer nu har jag inga ögonbruna, så jag kommer se helt sjukt ut. Sätt på mig, för fan. Nej men gud. Oh my god, jag kanske inte alls passar. Oj vad snygg du är. Ja. Okej. De har funkat skitbra, de här. Ja. Jag får prova dem igen när jag har sminkat mig och sådär. Känner mig lite mer säker i mig själv. Men alltså jag tycker det är skitsnyggt. Det är bara lite svårt att veta om saker passar på en eller inte liksom. Okej, det här är ett par byxor. Jag köpte ett par liknande såna här från H&M för ett tag sedan. Som jag glömde bort i min garderob. De är lite tajtare liksom. Och så provade jag dem nu. Och grejen är att de sitter inte alls lika bra längre. För att jag har liksom gått upp lite i vikt. Så att de liksom, de passade bara precis runt. Gud, jag har knäppbyxor. Men precis liksom runt låret. Precis där så är det bara lite tight. Så det liksom stramar åt och ser så här, det väcker sig och blir jättefult. Gud, jag måste nog prova dem. Wow. De sitter som en smäck. De är liksom inte för tajta. För att jag får panik när byxor är så tajta. Så man kan liksom inte äta någon mat eller så här. De sitter skitbra. Det här är... en tröja! Vet inte vad du får där. Nej. Nej. Eller så jag skick... Nej. Nej, okej. Okej, så det här är liksom en linneskjorta. Fan vad nice. I like it. Skrep. Fan vad... Den här var också så här skitskön. Gud, båda är verkligen såhär linneplagg. Jag förstår, det är verkligen off-season för det, men okej. Jag vet. Så den är liksom lite... Det är så här lång. Fett snyggt, kan man kanske ha lite. Så självklart är den här videon i samarbete med Chiquelle. Och jag har obviously en kod för er. Så om ni bara skriver in Martina med stora bokstäver så får ni 15% off på allting förutom ren. Nu hade jag tänkt att sminka mig och göra mig i ordning. För att gästerna kommer 4 och klockan... Oj men gud. Klockan är 15:23. Och liten update. Jag fick äntligen min resväska. Som inte kom hem. Alltså jag har inte sett den på hur länge som helst. För att den har varit fast på Arlanda. Efter att vi kom hem från Rom. Men så att ja. Jag har tagit med mig en massa kläder. Men jag har inte alls bestämt mig vad jag ska få mig. Så det blir lite intressant. Men vi börjar med att sminka oss. You've been in my thoughts lately. Something just don't feel right. I could keep on pretending, but I know you can read it in my eyes. You keep giving me nothing. Been giving it all to you. I'm talking about loving. That feeling it gets me through. You keep giving me nothing. Been giving it
all to you. I'm talking about loving, that feeling it gets me through. You're all I see, time is running. Så den här trion är från Sara. Den är lite så här 70-tals stil. Jag vet fan, min så här krage. Jag älskar den. Så snygg. Och sen de här nya byxorna från Chiquel. Jag känner mig väldigt liksom chill. Det känns bra. Och så tänkte jag att jag drar fram min lugg lite grann i alla fall. Lite. Och sen så har jag lite ringar på mig. Och örhängen typ samma som jag alltid har. Running faster than me. Get closer, I'll keep holding on until I'm turning corners in your mind. Your mind. Your mind. Your mind. Your mind. Until I'm turning corners in your mind. Jag tror. Det är skitjobbigt. Kan man bekänt? Oj, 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 nu är det dags. Men gud, vad lite. Är det fint? Nej. Vad fan när man petar ut analen? Stop, we're at a crayfish party. Stockholm. Skål! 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 Alltså, vad är det? Min i mitt hjärta. Låt oss besjunga en skål. Vi dricker så mycket i skål. Mitt hjärta upp från hela världen. Suger vi oss allt. Genom kräfternas kärlek i magen. Får vi en blandning av din och salt. Som bevis jag nu ska vända blåser på min bord som enda. Ja nu glaset druckit har. Oskar, du får boka på snabbklubb. I don't want to. Jag får spela de andra. För det blir varm och det blir varm stad ingenting hänt. För den ligger alltid kring 40. 20% Arne. Skål. Skål. Nu är det video. Ja, det är video. Tja bror. Här sitter Martina, Filippa, med Cody. Men jag tycker vi ska gå och kolla hur alla mår. Fråga de som får det. Hur mår vi? Inte så bra. It's vlog, it's vlog. Det är vlogg, det är vlogg. Och Olivia! Och jag insåg att jag hatar dig. Jag hatar att du existerar när du pratar ännu mer. Ditt exempel sätt att resonera allt du gör. Och att du hatar att du existerar när du pratar ännu mer. Ditt exempel sätt att resonera. Ja men hejsan, snart blir det lekar. Det blir lekar så, vad blir det för lekar? Ja men klassiska midsommarlekar som vi även kör på kraftfilva här. Är det sant? Jaja. Jag minns att jag var så länge sedan.
cash. Under arm. Det är så helvete också. Det ser ont ut. Det är jätteont. Kom hit. All I want is a hug. And a mani pedi. Oh,